How can I be sure that you won't walk away? Why'd you love deception? I mean, the best way. Well, how can I be sure? Hallå där igen och välkomna till en till del utav Alan Wake. Det här blir del 20 tror jag. Jag är inte säker. Kanske blir annorlunda. I alla fall. Jag kör vidare här. Into the darkness. To the dark side of the force. Oj. Oj, shit. Det har varit väldigt mycket trä som faller nu. Ja. Jag ska nog försöka att göra mina delar lite kortare än vad de har varit förut. Typ på 15 minuter. De har varit 20 minuter förut. Och det tar ganska lång tid för mig att ladda upp så, och det resulterar i att jag inte kan ladda upp lika ofta. Och då blir det oftast, alltså det blir inte lika många videor på vecka, så ja, för er som undrar. Så jag ska försöka göra det till 15 minuter. The kidnapper had sent me a text. The message was full of spelling errors and insults. It was telling me to hurry up. Okej. Sounds good. Här finns det någonting. Ah! Gött! Flare gun. Okej. Okay. Let's moving on. Eller, let's move on. Sprinta lite utan anledning. Checkpoint. Okej, okay. Nu kommer det hända någonting eftersom det blir checkpoint. Birds. Okej. Okay. Tänkte jag att det skulle vara någonting liknande. Kom hit och ska jag göra. Kom då, är ni feg eller? Kommer ni inte? Jag skjuter er. Nej, ni behöver inte om ni inte vill. Okej. Okay. Oh shit! Shit, okej. Okay. Jag får vara försiktig. Okej. Okay. Åh gud. Åh gud. Åh gud. Så, okej. Okay. Nu kommer fåglarna här. Inte. De bara är där bara för att det ska vara fint. Förstår ni? Danger. Vad är det här nu? Okej. Okay. Oh. Oh shit. Okej, okay, okej. Okay. Åh, det här stället gillar jag inte. Åh, gud. Det här är så creepy. Okej. Okay. Är det utgången här? Sätt utgången. Nej! Åh, oh, gud. Aha, det var hon. Sådär. Gud, hon viskar till mig hela tiden. Vad står det här? Tunnels. Jag ser inte vad det står. Tunnels. CEO. Cauldron Lake. Aha. Go to Cauldron Lake, okej. Okay. Se vad det här är. Här nere. Oj. Without warning, the headache stabbed at my brain. Ja, men stackars dig då, lilla Alan. Han fick en insyn. Sluta ropa på mig. Alice? Men gud. Vad värst vad han skriker. Okej. I'm losing it. I gotta get out of here. Okej, jag får skynda mig. Det var inte hit då. Nej. Åh. Jag gillar inte den här grottan. Nu går vi hit istället.
Okej, det här ser mer lovande ut. Vad är det här? Okej. Vad är det för det? Ah, flares. Gud. Så jag använder hellre de här. Vad heter det? Jag har glömt bort vad de heter bara för det. Flashbangs. Oj. Åh gud. Oh shit. Ja, jag trodde det skulle fortsätta. Okej. Okay. Nej. Kommer han med. Okej. Okay. Nu kör vi. Åh gud. Han kom på sidan här. Kom igen då. Kom igen då. Åh gud. Så. Åh gud, det är många här ju. Kom igen. Kom igen. Så där. Så där. Och så där. Kom igen. Okej. Okej. Åh gud. Vad är det här? Ja, okej. Okay. Skott. Okej, då kör vi. Se att utgången är här. Inte. Vilket håll ska jag gå nu då? Ja, det var där jag kom ifrån va? Nej, det var inte. Äh, skitsamma, vi går hit. Pilen pekar hitåt. Eller den där gula, eller vad är det? Pricken pekar hitåt. Vad är det här då? I'd have to make my way up this mine shaft in order to go on. Maybe the machinery could help me with that. Okej. Okej. Ah, en sån här igen. Okej. Ah, jag fattar. Okej. Hopp. Och okej. Se vad det här. En till. Ah, jag ska nog. Okej, okay, jag fattar. Men den når inte ända upp då. Kan jag så kanske? Eller? Det är inte meningen. Okej, okay, det var nog inte meningen. Okej, okay, jag får tänka lite mer logiskt den här gången. I'd have to make my way up this mine shaft in order to go on. Maybe the machinery could help me with that. Okej, okay, först så. Och hopp. Och sen går vi upp här. Vad ska vi säga här? Borde kunna. Jag vet inte hur jag ska göra, men det gör så. Ska vi säga. Vi kan hoppa på den här. Utan att dö där, så. Hit kan jag. Ah, oh, hit kan jag hoppa. Okej. Okay. Ah. Och sen. Ah, där är spaken. Inne där. Så, nu ska vi se. Då borde jag kunna. Ah, okej, okay, jag fattar. Sån här klurigt pussel har det inte varit i det här spelet förut. Inte så det är jätteklurigt då, men det är inte så, det är inte så många pussel, det är det inte. Det är mest bara fighting liksom. Okej. Okay. Okej. Okay. Kick. Ah, jag trodde jag skulle gå upp där. Ska jag gå ner igen? Oj.
What? Jaha, okej. Okej, då fattar jag. Och så går jag upp hit, okej. Ja. Yeah. Där är safe haven. Okej. Då så. Det var väl inte så svårt det där. Ska se vart vi ska nu då. Med det här. Kick. Okej. Okay. Outside. Once again. Frågan är vart jag ska. Nej, jag går upp. Man kan ju alltid kolla vad det finns här uppe. Kanske finns det någon radiostation eller någonting. Kanske inte radiostation, men... gammalt hus och så. Åh, flares! Eller... flares. Förlåt mig, förlåt mig. Jag vet att det heter flares, jag bara... slant med tungan. Okej. Okay. Manuscript! Lönar sig att gå upp hit i alla fall. Okej. Okay. Åh, oh, gud. Åh, oh, gud. Skulle ha gått ner vid stegen istället. Nu går vi ner istället. Okej. Okay. Nej, inte fåglar igen. Åh, gud. Åh, gud. Kom igen. Så någonting. Ägda fåglar. Kan man säga. En gammal maskin. Den startar vi. Nej. Okej. Så vad det här är. Lite flögan ammo. Lite. Nej, inte sån igen. Kommer ni ihåg riktigt sist ni åkte sådana? Okej. Håll i er. Förhoppningsvis så störtade den inte den här gången. Eller vad det var den gjorde. Verkar ju gå fint i alla fall. Jag känner på mig att den kommer hända någonting nu. Nej, inte fåglar igen. Kom igen. Aha! Nej! Nej! Kom igen! Så. Ja, nu kör vi. Och vänta, nej, inte fler! Nej! Vad händer? Åh, oh, gud! Kan inte komma fram snart! Ah! Gud! Shit! Åh, oh, snart framme, snart framme. Vilken fågel den har bort. Oj, shit, vad händer nu? Åh, oh, gud! Okej, okay, det här ser inte bra ut. Det här ser inte bra ut. Åh, oh, gud! Shit! Oh my god! Åh, oh, shit! Ah! Okej. Okay. Det gick inte så rätt lyckat. Och så kommer jag gubbar där. Jag gillar den här Hunting Rifle. Eller... Hunting Rifle. Den är bra tycker jag. Oj, shit! Åh, oh, gud, vad rädd jag blev. Shit. Ja, precis. Shit. Gud, vad rädd jag blev. What the heck? Hur kunde den komma? Hur kunde den komma där? Den bokte ner. Okej. Se vad det finns här. Ja ja. Checkpoint. Okej. Och det var hit den skulle, den där karten. Ja ja, men jag får tacka för den här delen. Så syns vi nästa del. Hej då. Come here.
Pretty please.